Hej och välkomna ska ni vara till Speltips med MMA-bets i samarbete med 888. Mitt namn är Isabel Kostic. Bredvid mig Yasser Davari, MMA-expert. Hur står det till nu Det när veckan börjar lida mot sitt slut? Det är bara bra, tack. Det är bara bra. Se fram emot den här fina matchkortet som vi har på Fight Island Precis. I Abu Dhabi. Och det här är ju nu någonting nytt. Yes. Man har börjat att flytta galorna dit. Och hur ser konceptet ut? Ja, tanken är väl att man ska undvika de här coronakris som finns över hela världen. Men på något sätt har man lyckats med hjälp av mycket oljepengar att sätta upp den här ön till att bli en liten fight island. De har haft tidigare galor på Jazz Island som ön heter. Men nu har de har fixat till det ganska ordentligt så att det är väldigt strikta regler på den här ön. Det är bara fighters som har blivit testade på hemmaplan och varit i karantän där. När de kommer till Jazz Island så träffar de ingen som inte har varit testad och så vidare. Så det är väldigt hög säkerhet på den här ön som gör att de kan hålla fyra galor som de kommer hålla nu under juli. Och första galan är nu på lördag. Precis, och det gör ju er förhoppningsvis och oss väldigt lyckliga att vi äntligen ska få ta del av lite fler galor, lite fler oftare frekvent. Ja. Du har ju suttit och kikat på lite speltips. Yes. Och denna vecka så har vi tre varianter. En lite specialare, men vi börjar väl med det första speltipset du har hittat på. Ja, jag har hittat tre spel som man antingen kan spela som singelspel som jag kommer gå igenom nu, eller så kommer man kunna spela det som en liten specialare som jag kommer gå igenom lite senare. Men jag börjar med första matchen som är på underkortet. Det är en match mellan brassen Elisao Zaleski dos Santos. Det var inget lätt namn. Han tar sig an Muslim Salikov, en tjechen eller dagestanier från Ryssland. Det här är två riktigt bra strikers som möts och oddsen på dem är jämlika skulle jag säga. Dos Santos ligger på 2,05 medan Muslim ligger på 1,75 på 8,8. Jag tycker att Dos Santos har lite för bra odds för den här matchen. Han har mött mycket bättre motståndare. Han har en väldigt oortodox fighting-stil, striking. Och därför tycker jag att det är väldigt spelvärt. Han har mycket bättre erfarenhet också i UFC. Mött mycket bättre motståndare och har framförallt en bättre ground game där Muslim har haft problem med. Där han har två förluster på submission i sitt record. Medan Dos Santos har svart bälte i brasiliansk jiu-jitsu och har tre vinster på submission. Så ett väldigt bra spel på lilla underdagen Dos Santos. Och de oddsen låg på? 2,05 på Dos Santos och 1,75 på Muslim Salikov. Fantastiskt. Är det några som ni har kikat lite på och nu har fått ännu lite mer information av IAS här, så se till att lägga ett spel där på 888. Spel nummer två. Yes, då går vi upp till huvudkortet. Det här är en match mellan två damer som har mötts tidigare. Det är Rose Namajunas som möter Jessica Andrade. Till min stora förvåning är Andrade en stor, ganska stor underdog på 2,60. Medan Rose är favorit på 1,50. För mig är det ganska konstigt med tanke på att Andrade knockade Namajunas när de senast möttes. Och vann då bältet från Namajunas. Namajunas har inte gått match sedan dess. Det var i maj förra året. Så jag tycker att den här matchen är ingen titelmatch. Det betyder att det är tre ronders match. Och då tycker jag att Andrade har fördel. Eftersom hon är mycket mer muskulös. Mycket mer på styrka. Och då behöver hon inte tänka på att spara på sin styrka och kondition på fem ronder. Utan hon kan gå all in. Och det tror jag att hon kommer göra. Och 2,60 tycker jag är bara för bra för att inte kunna spela på. Definitivt. Så får vi se den explosiva Andrade så finns det en väldigt, väldigt god chans att vinna ett spel här. Yes. Och sen går vi vidare till mitt sista spel. Det är en av de här tre fina titelmatcherna jag har valt att spela på. Matchen om bantamviktsbältet, det vakanta bantamviktsbältet mellan Peter Yan och José Aldo. Här har vi alltså ett möte mellan två riktigt bra strikers och jag tycker att det enda som talar för den ena är framförallt åldern.
Peter Jan är mycket, mycket yngre än vad, 27 år är han exakt, än vad Aldo är, som inte alls är så gammal, men han har gått så många matcher och varit med på scenen så länge att det känns som att han är mycket äldre, men han är bara 33 år gammal. Han har dock haft en ganska knakigt senaste åren där han bara vunnit 2 matcher på sina 6 senaste matcher och han har 2 raka förluster. Medan Peter Jan har bara gått som tåget och besegrat topfighters i den här bantamviktsdivisionen. Jag tycker att han borde ha fått en titelmatch lite tidigare än det här. Men han är stor favorit på 1,44. Aldo är underdog på 2,80 på 8,8. Och jag tycker att det är rättvis, men jag tycker att jag ser mer verktyg i Peter Jans låda än vad jag ser i Aldos verktygslåda. Aldo har svårt med fighters som är snabba och kvicka. Och Peter Jan är ju jättesnabb och har en bra haka, bra cardio. Så jag tror att det kommer bli en tuff kväll för José Aldo. Någonting han kanske är van vid i det här laget. Ja, tyvärr. Det är synd att se, synd att se. Tyvärr. Ja. Ja, det här var mina speltips och jag tänkte faktiskt gå in på 8-8 för att visa hur jag tänkte spela dem. Så om ni följer med här, ni börjar med att skriva självklart 888sport.se eller com och sen går ni till sporter och UFC och så tar vi tävlingar. Om ni inte orkar gå igenom alla dessa steg så kommer jag självklart att lägga upp länken till 888 Sport så ni kommer direkt till MMA-biten. Och då har jag alltså tagit Dos Santos, jag har tagit Peter Jan och jag har tagit Jessica Andrade. Och här kan man alltså spela dem som enkla, alltså då blir det bara att man satsar, ja, den summa man vill på var och en av matcherna, eller så kan man dubbla. Jag vet inte hur det blir med dubbla, men det blir väl en kombination av de här tre. Eller trippla, att man tar en kombination med alla tre. Det jag tänker ta är en så kallad trixie. Då lägger jag bara 50 kronor. Det blir totalt ett spel på 200 kronor och jag kan vinna 985. Nu undrar ni kanske vad en trixie är. Jo, det kommer vara så att jag har ett spel, en kupong på alla tre matcher. Som måste sitta på 50 kronor. Mm. Och sen har jag 3 stycken dubbla spel. Det vill säga ett spel på Jessica Andrade och Peter Jan som vinnare. Ett spel på Jessica Andrade och Dos Santos som vinnare. Och slutligen ett spel på Peter Jan och Dos Santos som vinnare. Så allt som krävs för att jag ska vinna egentligen är att jag får in 2 av mina matcher. Då har jag vunnit en viss summa beroende på vilken match det är. Och jag tycker att det här är ett jättebra sätt att safea upp. Det kostar inte så mycket. Och man får en väldigt bra utdelning på det man satsar. Och ett lite nytt, annorlunda sätt att spela på, ja, också. Ja, definitivt, definitivt. Det är bra, man får se det lite som en hjärngympa. Ja. Härligt, super, super stort tack för dina speltips den här veckan. Så lite Yasser, så. Tack alla ni för att ni har varit med oss. Se till nu att ni går in på 888. Ni lägger ett par roliga spel där och kommentera gärna i kommentarsfälten där om ni har fått in något roligt spel. Tack snälla för oss, ha en superfin helg. Nästa gång. Hej då.